Nu ska vi prata hockey. Ja, frågan är ju hur länge kan man fira ett VM-guld? Vi tänkte göra det i några minuter till, men hur länge kan man hålla på att fira? Ja, jag vet inte, men jag kommer i alla fall njuta av den här guldpengen i ett par veckor till. Och jag menar, nu har jag ledigt i 2-3 veckor till i alla fall, och sen är jag tillbaka till träning, och då får man lägga åt sidan och gå vidare. Staffan, hur tänker du? Ja, liknande kanske egentligen. Jag kommer nog njuta av det resten av mitt liv, om jag ska vara ärlig. Men jag kommer kanske inte fira resten av mitt liv. Men det blir ju firande kanske någon vecka till här. Och inte varje dag, men jag ska definitivt njuta. Det gör ni helt rätt. Ni har levt tillsammans under lång tid. Och det som var neråt först blev ju väldigt mycket uppåt. Och vi tänkte jobba med lite minnesbilder som ni har skapat åt oss och som ni ska få titta på nu. Ska vi börja med skottet? Ja! Gabriel Landeskog. Ja. Vi satt precis och pratade om det här innan, att vilken klassiker det här är, det, vad kommer bli, ja, men det är det ändå, men alltså vilken, det är så kaxigt gjort på något sätt, och det ger oss, jag menar, det gav oss självförtroende, jag menar, genom hela slutspelet egentligen. Och så kom räddningen från Enot, eller missen av Eberle. Räddningen skulle jag säga. Ja, vi säger Gud vad duktig han har varit. Staffan, när Pettersson går fram och gör den här grejen, vad vet du? Ska jag vara ärlig, så blir jag lite förvånad att det är han som går ut. Sen när han går ut så vet jag att vad han kommer göra. För att han sitter inte på så vassa dragningar kanske. Utan han kör den där skottet på träning också. Det har funkat liksom. Men det kunde inte gjorts av en skönare kille. Vad säger du om den straffen? Nej, men det är kyligt gjort. Han får ju sig fruktansvärt lätt ut. Och det är säkert många småbarn ut som kommer testa den, och jag ska nog testa den på någon träning här också och se hur det går, men det är kyligt gjort, och som jag sa, det lyfter oss genom hela slutspelet. Ska vi inte gå vidare till liksom guldbilderna? Jo, eller hur? Kör på dem. Där vi alla liksom kommer att fastna, tror jag, i många, många år framöver. Målkalaset, finalen ska det handla om, såklart. VM-guldet, Globen inför en publik som var jätteglad, och Staffan fick lyfta bucklan. Hur var de där sekunderna innan? Du satte dig ner. Jag trodde du skulle sätta dig och typ, nu höll jag på att säga bajsa, men du satt så ordentligt. Ja, men jag ville lyfta den tillsammans med lagkamraterna, så att jag bestämde mig att jag behåller den nere, och sen så lyfter vi den tillsammans istället. Det här är alltså bilderna från själva finalen, och det började lite risigt eftersom Schweiz gjorde matchens första mål, och sen vändes allting runt i den här finalen. Om du skulle sammanfatta finalen, Gabriel, vad säger du då? Nej, men de kom ut oerhört hårt där första 10, och vi hade väl egentligen inte mycket att säga till de första 10, men sen får vi ett viktigt mål av Erik där, och sen trummar vi på, och det kändes som att vi tog över matchen mer och mer, och sen när vi fick ledningen då kommer det här självförtroendet igen som vi pratat om, att då känns det som om man ska vinna matchen oavsett. Och det kändes så ganska länge på slutet för oss som satt hemma i soffan då, som inte var i Globen som du var, Peter, eller på isen. Alltså, man kände ju när alla började slappna av, och det var ju ganska långt kvar då, men det var ju fantastiskt att få uppleva det. Tack. Men om jag säger att det inte var tillräckligt spännande på slutet som åskådare, vad svarar ni då? Jag är jätteglad att kunna sätta på mig guldhjälmen med några minuter kvar, eller med någon minut kvar. Och det var lika speciellt, eller kanske mer speciellt skulle jag säga, att veta att de här sista minuterna så står vi och kramar om varandra och hoppar nästan i båset. Och, för mig fick det gärna vara så. Får jag backa bandet bara? Jag vet att det är det här som är liksom såklart huvudsaken, och vi är så sjukt glada och tacksamma för det ni har gjort. Men i början där, jag tänker så här, var det inte extra skönt att vinna VM-guld efter att folk hade varit så hårda på er i början? Jo, absolut. Är det lite revansch i det? Jo, men det är det väl. Sen så tyckte vi att vi hade en bra grupp hela tiden under resans gång. Sen att vi kanske inte fick ut det i alla matcher, eller kanske ja, många utav matcherna om jag ska vara ärlig, men vi visste att vi hade det i oss. Jag tycker vi har en bra match mot tjeckerna och en ganska bra match mot Norge, så att vi visste någonstans att vi har det i oss, men vi måste plocka fram det varje match, inte bara ibland. Och när vi får in spetskompetensen i Sedinan och Edle, så tror jag att vi alla började tro och hoppas att det här kan nog kanske gå vägen, och vi har en väldigt bra match mot Kanada och vinner förtjänt. Men är det svårt att fokusera på det ni ska göra och att inte ta in alla de här rösterna och åsikterna utifrån? Jag tror att
det vi gjorde i laget, vi använde den som motivation istället. Jag menar, man kan lyssna på media, man kan lyssna på vad folk runt omkring det säger. Och ta in det och ta det personligt. Men vad vi gjorde istället, vi lät det studsa av och sen tog vi det som motivation. Och vi slöt gruppen runt den istället. Det gjorde oss starkare till slut, tyckte jag. Vi har firat några dagar, ni håller på att fira fortfarande. Tillsammans var det fest igår med svenska folket i Kungsträdgården, vilket ju är det senaste i hyllningsväg. Jag är lite nyfiken, nu är ni ju två vanliga killar från vanliga ställen med vanliga familjer som helt plötsligt är i fokus för ett helt land och alla bara älskar er och vill krama er och hylla er. Hur är det att vara mitt i allt detta? Jättesvårt att beskriva skulle jag säga, men jag har stått de där folkmassorna på andra sidan och hyllat andra hjältar och att vi får stå på scenen och hoppa och känna det här stödet är helt fantastiskt. Men som du sa, vi firade tillsammans med svenska folket, precis alla som var i Globen, alla som satt och tittat matchen och följt oss. Det känns jättebra. Hur upplever du det, Gabriel, att det är dig de tittar på? Man får rysningar när man kollar på det här. Man har alltid drömt om, och det har varit ett mål att stå där på scenen med laget. Men att det skulle kännas så pass starkt som det gjorde. Och man står där och man förstår inte riktigt hur många personer man berör och hur många personer som verkligen följer oss. Det är svårt att begreppa, men det är oerhört kul. Hur gör ni för att minnas allt det som har hänt på så kort tid? Jag vet inte. Jag personligen gick inte ut allt för hårt på kvällen efter faktiskt. För jag sa att nu jag ska hålla mig hyfsat bra shape för att komma ihåg den här stunden. Och sen var det lite hårdare festande igår kanske. Nu satte jag igång och skära upp guldtårtan så att vi får smaka lite på den. Jag var på väg att skära själv men jag tänkte nej, det är faktiskt inte jag. Det är inte min. Jag vet inte hur pass hungrig jag är. En guldtårta får man alltid i sig. Eller hur? Jag vet att Staffan inte äter så mycket frukost. Så han... Nej, det har jag inte. Men när ni börjar servera er själva tårta så ska vi be oss upp till nyheterna för att se vad vi rapporterar om där den här morgonen.